Imagine it, my name. We don't like what you say. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Ditt jävla oss! Va? Men vad fan? Blå av... I don't give a fuck. You can suck my dick. Oh my god. Jävla zombie. Helvetes jävla pisszombie. Satan vad rädd jag blev. Käften. Wow! Ja. Kastad. Ha? Hallå, flytta på dig! Det är jag ska in här! Här framme. Jag kan ju få tur inte fram något vapen. Okej. Så snyggt. Fitta zombie. Det var ett jävla liv på dig. Hur många kills har du? Jag har en. Då kan jag inte jag spela. Jag har fan tre. Här är folk. Yeah. Knockan med sniper. Fan. Kokonöt. Varför är jag så bra? Varför är du så bra? Varför är jag så dålig? Rocket launcher. Ska vi testa det detta gamet? Ja. Skit i den bara. Vi lär klara oss ändå. Rocket launchern gör 110 upp. Det är fan jag gör med mitt lillfinger på då. Allt man gör det är att slösa typ 10 skott. Mm. Kolla. Nej. Kolla inte då. För helvete. Ja, jag har ingenting heller, så det borde jag kanske ha. Oga-chaka. Behöver du snipeskott? Ja. Yeah. Jag har inga. Finisha, så snyggt. Nej, jag finishar inte. Nej, men... Taggar du under 5, shield. Bra. Så ja! Jag alltså att vi alltid är så jävla bra! Gamet, men var inte så jävla säker att du gjorde detta. Jo då. Ja, du ska vara säker. Några folk, ja. Jaja. Jag missar paraplyet. Jävla skitspel. Vet du fiskar här? Fiska fisken. Fixa fisken. Ska vi göra ett program som heter det? Fixa fisken. Nu ja, har jag fan ta med mer! Här! Ta den håll käften! 24! Men jag så! Du tror! Du tror att jag har miljonen! Jag har inte det! Det var kul när du blev jagad av zombiesar. Det var det inte alls! Har du någon mat? Alltså jag har 100 mat. Huggemät, så man får. Mindre träffar mindre. Mycket mindre och bättre än mig. Bygger jag mindre? Ja. Allt du sitter med en jävla rocket launcher där nere på marken och sitter och luktar på blommorna och sånt skit. Ja, för jag gillar Ferdinand. Hugg inte ner trädet. Hugg inte, alltså. Hur jävla efterblev man där är en burning ring of fire. Nej. Ah, Oj. Det var sjukt. Fyfta fan. Jag taggar nummer 20.
tre wins i rad, är det inte sjukt? Bra. Du har bara sex skott. Aimbot där, din lilla fitta. Ja, vänta på ett escape! Bort! Report player. Cheating and hack. Åh, oh, så fick jag inte ens! Jag har alla som har häft. Det var riktigt, det lät som det, fuckboy. Nej, en liten glitch i systemet bara. Ja, min hjärna är ju inte jävligt av vakuum som all, som din. Min är ju av elektricitet och hårdvara. Alltså jag behöver bättre. Vad fan ska du göra i kyrkan? Ska du säga amen? Vad fan? Nu missar jag ju. Amen. Åh, vad roligt. Jävla superbarn. Nej, fan. Hur fan visste du att jag var här? Men, gå in där, ja. Gå in där. Gå in där. Ja, men jag har 9000 uppe. Kom igen, bro. Vad ska jag göra? Är det... Var det du som gjorde att det jävla spöget kom fram? Ja. Du din lille jävel. Var fan är du? Skitta i det. Nej, men jag vill ju hitta... Var fan är det där ringen? Ah, fy fan, jag var där nere innan. Det var asläskigt. Du din jävel. Fan, jag fastnat. Du är så jävla snabb. Vad fan blir du av? Skitta i det! Vad är det? Jag hoppar nej! Jag fastnar i dörren! Nej! Jag har panik! Jag har panik! Jag hade panik! Åh, vad panik jag hade! Fan, vad panik jag hade! Jag får skita ner mig! Så. Ah! Oh! Nej, nu stänger vi det. Oh! Nice, armet sticker ut. Sitter du och kollar på tutorials? Ja, nej. Ja, dig. Vem annars? Grisen. Nu sitter jag ju fast här! Jag bara skojar, kompis. Oh! Jag är beredd. På vadå? Jag hörde att du skrev in på telefonen. Jag tror faktiskt jag har brutit min arm. Jag har jätteont i den. Nej då. Jo då. Nej då. 05? Ja. Här är det då. Var är telefonjävlen? Här är den! Nej, var fan är den? Den är ju här inne någonstans. Var i helvete? Är här någonstans? Men... telefonjäveln... Har de gömt den? Nej, detta är fel rum väl? Här är den! Åh, oh, vad rätt jag var! Åh, fej fan! Nej! Varför i hela jävla helvete gick jag ut? Du kan
du får leta igen för att du fuskar. Jag sitter fast, alltså jag har inte hittat ett gömställe. Ah! Oh! Fitt rum. Var är du? Längst ner. Jag kan inte. Var är du, människa? Är du uppe eller nere? Gå in där. Var? I det rummet. Åh, oh, yeah. Här inne är det ju. Ah, men var är du, människa? Här inne? Nej. Nej, inte knivar, snälla. Okej då. Släpp mig. Släpp mig. Släpp mig. Släpp mig. Åh, lilla äckeljävel. Åh, oh, nu släpp! Nu skiter jag! Nej! Detta kan ju inte vara bra för en mänsklig jävel. Nej, men det är modiskt där ute till dig. Modiskt. Ja. Nej, kan du komma upp med fika? Nej, det ska jag. Ja, men mamma, du är ju gris.